con mig, då hyvlar min flens just i dig tentakeln. Ah, fy fan! Hallå, det som vill ha pengar att köpa, jag dumpar fyra lökar. Ja, ah, men jag kan vara så fejat. Fick ni honom? Nej, det här är ni väl. Han är down i vattnet. Down. Han kommer upp. Nej, igen! Alltså, fuck! Det var någonstans. Andra huset. Skinkatten. Andra huset, så pass. Ja. Men jag har en. Fick ett datum mina vapen ut, jävla ålar ens. Titta vad dåligt. Det är Max. Nej, här, crackad, jättecrackad, linan. Där uppe. Ja, linan. Linans sida. Där är två stycken. Där. Andra sidan. Nej, där, här. Han hoppar ner. Ja, det var flera. Ja, men helt fucking roligt. Vi skiter i detta nu, alltså. Helt jävla lag. Alltid det jag landar in. Det är så jävla trådet. Trådet! Åvins, det är det jävla kukspelet. Only Monday! What the dog in there? Ligg där. Ska jag gå? Wow! Springer rakt in på fjol. Ja, det är att knulla hela laget. Och bli knullad. En är här bakom typ. Panthers tvingar honom att krypa genom hela fucking rummet för han orkar inte springa över. Och vet du vad? Du kom vad? Som en lilla, min lilla hund, bro. Det är en här ute och flaxar, mannen. Ja, men då är det inte för dugga! Katten, ta en wood. Mannen, kolla min fucking skorreborre istället. Skorreborre. Så fucking kolla nöjd med det rimmet. Hej, snacka inte skit om mig. Max, det är inte slut. Hej, vill ni ha fucking plattes? Jag har till Jesus och Marias barn. Där, mannen. Kolla, var det något nytt uttryck du har lärt dig, eller? Det är 21. Ett fucking två pass där borta. Det var någonstans. Är jag downa en där borta? Var jag pingat? Full attack dit, gubbar. Då har jag min egen son nu som blev... Var har du pingat, mannen? Här. Ja. Nej, Bram, du är helt off alltså. Bramish, jag har lila här precis bredvid mig. Här är en tjumma här någonstans. Vem är så? Där ja. Någon. Fick ni han? Han är i röken. Nej. Alltså, vi är sjuka gubbar. Det var du. Det var du. Hej, här inne! Två pass igen! Vi har pangat dem ganska fint. Resa mig snabbt, gubbar. Team whip. Hej. Det är whip. Jag är död. Resa. Kom. Jag crackar. Resa. Katten. Håll koll på mig, gubbar. Nej. Jag kommer att dö. Nej. Jag ska kolla bakom dig. Down. Jag fick en. De kommer att dö i röken. De kommer att resa där bak. Ta dem, det är säkert de sista. En till. Downad. En kvar. Säkert i toaletten, va? Ja. Hoppa upp på taket. Akta den proximity där. Under dig nu, Mox. Ja. Han är under mig.
Oh my god, du bara väser på. Alltså, ta mig på kuken och kalla mig Sven, okej? Fucking, hey grabbar, era fucking chansos, mannen, ät munkens jävla flensost, okej? Vem fucking är till mig? Kolla då, du fick gärna samma. Hey mannen, kom och hylla min flens, mannen. Hey, syk, mannen. Hey, kom och lukta på mig när mitt rödhål råpar, mannen. Vad är inte med ni, mannen? Hey, jag kaffar med dig, mannen. Oh no, man. I'm so pissed, man. Nu är han igång igen. Han har mackan i man. Hur är handen ute? I mannen, han har mackan i mannen. Ah, shit. Grabzisch, 4 och 3, DMG, man. Grabzisch. Grabzisch. Oh, boy, no.